Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om en minut. Sekunder. Och då har de cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har två violin artist som tar hand om täten. Utifrån kommer 6 Karadja. Mellan hästar 3 Global Dancer. Körning mellan dessa 3 i den första svängen. 3 Global Dancer med som andra ner som 2 i andra spår, 6 Karadja. Kvar i tredje spår, 4 Crazy Life. På väg att få ledarskifte ur den första svängen. Vi har 3 Global Dancer som tar hand om täten. Vidare i tredje spår, längre ner nummer 4 Crazy Life. Vi når 500 meters passering, kilometertiden är en 13. Först i andra spår, 6 Karadja. Vidare i tredje, 4 Crazy Life. Och Violin Artist invändigt, liksom 1 Titania Hills. Tredje ytter, 9 Solens Skrammel. Följde bakom av nummer 7 Coquina Beach, som är invändigt. Där i andra spår, 10 Simbetricia. Följde sin tur av 5 Carbon Fiber. Längre ner 11, 9 Points Birdie. Liksom nummer 8 Aries. Nummer 3, Global Dancer. Upp till 1000 meters passering. Varvet har travats på en 15,5. Leder här ut på slutrundan med nummer 2, Violin Artist. I rygg på ledaren, först i andra spår. Jobbar 4, Crazy Life. 2 i andra spår, 6, Karadja. Tredje ytter, 9, Solens Skrammel. Ner från kön provar 10, Simbetricia. Längre ner också nummer 5, Carbon Fiber, som är på gång. De har en bra bit fram till nummer 3 Global Dancer som leder ut på den bort till långsidan. E3 revanschen för Ston. Med nummer 2 Violin Artist i ryggen. Först i andra spår 4 Crazy Life. I tredje 10 Simbetricia. Som har med sig det bakom 5 Carbon Fiber. I läget här med 500 meter kvar. Där framme nummer 3 Global Dancer. Följt av 4 Crazy Life som finns på utsidan. I tredje nu nummer 10 Simbetricia. Provar i fjärde spår, gör 5 Carbon Fiber. Men om man bit fram till nummer 3 Global Dancer som leder när upploppet är kvar. 4 Crazy Life finns på utsidan. Men det är nummer 3 Global Dancer. Långt ut provar de i banan, men det är fortfarande nummer 3 Global Dancer som har greppet. 5 Carbon Fiber spurtar. 4 Crazy Life följer som andra. Men den sista biten i mål så är det ny seger för Fredrik Wallin på V75. 3 Global Dancer! Topp 7 V75 3. V5 1.
Här segrade nummer 3 Global Dancer och Carl-Johan Jeppsson. 2 nummer 4 Crazy Life och 3 nummer 5 Carbon Fiber. Ordningsföljden 3, 4 och 5. Global Dancer är uppför av Global Form AB, ägs av Sisyphus Brenners AB. Fredrik Wallin tränar, Carl-Johan Jeppsson körde till segern. Segertiden 14:05 och här delar Göran Blom med flera ifrån E3 ut ET Travlopp ABs hederspris till segrande hästägare, tränare och körsvän, hästskötare och uppfödare och hederstäcke till segrande häst. Och vi välkomnar segrande hästägare till vinnarcirkeln. Och efter segerintervjun är ni välkomna till hästägarrummet för champagne. Fredrik Wallin har rivstartat den här V75-dagen. Andra segern nu, den här gången med Global Dancer. Carl-Johan Jeppsson körde Global Dancer för första gången sen hon var 2 år, tror jag. Det var ett tag sedan du körde Global Dancer. Ja, jag kollade faktiskt idag om jag hade kört henne förut. Och jag hade kört henne en gång som 2-åring, men jag minns inte riktigt hur hon var. Ja, det har hänt en del sedan dess. Ja, verkligen. Jag har ju sett hästen mycket från sidan när andra kuskar har kört henne, och framförallt har hon ju utvecklats enormt inom det här året. Sen var det ju liksom så här, en häst som du har gått barfota runt om på slutet egentligen hela tiden, ända sedan i våras, och nu är det skor och förmodligen lite brodd och sådär. Men hur kändes det? Nej, verkligen bra. Det var inga problem och Fredrik var nöjd med värmningen och ja, det var bara att försöka hålla hästen lugn, och sen vann hon ju väldigt enkelt. Och det var inga konstigheter när du tog över ledningen? Nej, det var det inte, utan jag försökte hålla ut Örjan och när han provade från start. Så att, men när vi lyckades med det så förstod jag att det var bra chans att få överta ledning, så att, då var mycket vunnet. Det såg rätt enkelt ut över upploppet. Ja, jag sa det till skötarna att jag vet inte om jag har vunnit V75-lopp så här enkelt någon gång förut. En ganska trevlig känsla, va, som kusk. Ja, det är Magnus som brukar köra. Han jobbar ju på liven idag. Jag tycker han gör det så bra där uppe så han kan fortsätta vara där. Ja, det var en bra hälsning. Ja, det var det. Stort grattis till här, Kalle. Tack snälla. Carl-Johan Jeppsson alltså med Fredrik Wallins Global Dancer. Eller Fredrik Wallin, det är Sisyphus Breeders som äger Global Dancer. Men Fredrik Wallin tränar. Och så Kalle Jeppsson blivit fotad på tronen då efter att vunnit E3-revanschen för Ston med Global Dancer. Segerfilering får vi av Global Dancer och Carl-Johan Jeppsson.